停！点冰糕，点冰糕两张。俺不了就是那个嘛，忙不用死。俺去不了了。哎，等一会。Er du ikke skjønt til han god nok sjansen? Er du fra Sjomen? Ja, skal vi se, da er det 6 måneder med handlingstid. Nei, søknaden er feilt utfylt. Da vil si et år, snakk litt. Nei, sett deg ned. Alla får bara jobb hos Skansen. Sätta upp och bygga saksavdelningar för oss naturlater. Hon må få bygga sen huserna och kärringar och unga. Får en fred att fika avslag. Tog inte mer än en 4-5 minuter för dem sa nej, när vi kommuner. Sin söknad var fyllt ut med röpen. Det skulle vart gåpen. Nu tror jag att jag vill se sak för mig. Här tar familjen ner till Harstad. Där har den massa jobb och kontora som en gång går in i Narvik. För den blev nötta. Att det som är